Vilket välkomnande och välkommen till Spökjakt Cruise. Mår ni bra? Ja! En gång till, mår ni bra? Ja! Snyggt. Jag heter Andreas. Ganska vanlig snubbe. Jag har 7 barn. Det är ganska ovanligt. Jag håller på Djurgården. Det är okej, vad det man säger. Fint. Nej, men det, någonstans är det så här att jag är verkligen en helt vanlig snubbe. Men omvärlden brukar uppfatta mig som att jag har fått en gåva. Jag kan tala med de döda. Och jag har aldrig sett det som att jag pratar med någon som har gått bort. För mig är andarna många gånger lika verkliga som jag ser er. Det som kommer vara en liten utmaning för mig idag, när jag har gjort det här en gång tidigare i oktober. Hand upp alla som var med i oktober. Så ja, och vad roligt med många nya ansikten. Hur många har druckit alkohol idag? Ja, härligt. Det innebär för mig att ni har druckit alkohol. Det innebär att ni är lite gladare än vanligt, vilket ni ska vara. Kanske lite högljuddare än vanligt. Normalt sett när ni håller seanser så är det väldigt, väldigt stilla. Så om man känner så här att jag ska sitta med min bärs och kolla på den här pajasen, då kan ni få kolla i efterhand på vår YouTube-kanal. För det jag vill ha och önskar av er, för ni vill ha kontakt med andra sidan, eller hur? Ja! Så är jag. Känner man att jag har lite myror i brallan och jag känner att jag har lite svårt att ägna uppmärksamheten till andevärlden just nu, så glid iväg till en annan bar. Gör ni inte det så kommer ni bli hemsökta. Jocke och Jonna kommer komma hem till ditt hus. Det jag skulle vilja be er att göra innan vi kör seansen, det är att tänk inte att ni är åskådare, utan ni är delaktiga här. Jag har stått i den här salen och det var helt tomt. Åkte en kryssning och det var ingenting här. Nu sitter, jag vet inte hur många vi är här, 700-900 personer. Och för mig så blir det som att om jag bara får koncentrera mig, så kommer jag kunna få igenom kontakter till just dig eller dig. Så för att vi ska komma i rätt stämning här nu, så vill jag att ni som vill sluter era ögon. Så ska vi bjuda in andarna. Låter det okej? Jag kommer att tilltala er i du-form. En liten stund. Så öppnar vi upp. Jag vill att du sluter dina ögon, att du tar ett djupt andetag. In genom näsan och ut genom munnen. Jag vill att du andas hela vägen ner i magen. Jag vet inte om håret är färgat eller hade naturlig färg. Jag tror att hon kan ha färgat lite grann åt det mörkare hållet. Den här kvinnan vill jag kalla för Siv. Hon känns som att det är någonstans 65-70 års åldern. Och när hon somnade in så var det inte... Hon ville stanna en stund till. Hon visade mig att hon är sjuk. Min mamma påstryka med cancer, så jag tror att den kvinnan gick bort i cancer. Känslan som jag har är moderlig, så jag tror att jag är mamma till någon här av er som deltar. Är det någon som känns vid en mamma som heter Siv på andra sidan? Nu ska vi se. Så om du någon gång har en känsla, ska vi få ett litet tips av dig. Det är en gratis kurs. Varje gång du har en känsla på jobbet, med familjen, med killen eller tjejen, säg så här: du, jag vet inte om det är min fantasi, men jag började tänka på det här. Är ni med? För i samma stund man säger så här: jag vet inte om det är min fantasi, då blir det lite lättare att våga säga det än att tjena honom,
morfors bakom dig, fika. Är ni med? Det blir mycket mer så. Ibland säger jag den själv, jag vet inte om min fantasi. För att jag vet inte om det är min fantasi och jag är lite otrygg när jag ska detta. Det är mycket lättare att sälja det. För de flesta här som är mediala, som är i kontakt med den sidan, ni vet att ni har tillfällen när man är såhär, åh, jag skulle ha sagt något. Kan ni känna igen det? Ja, härligt. Vill man lära sig mer om mediumskap och andevärlden så gå gärna till någon och ta en flyer. Där har vi samlat det bästa. Kan läsa mer om det om man vill lära sig mer. Sen ska jag också passa på att säga att imorgon så får inte Bruce Rolas ögonen att komma till konferensdäcket för att ha en meditation där. Eller jag tror att kanske är här till mig. Då får ni också komma i kontakt med andra, fast på egen hand, kommer guida er. Så är det så att man sitter i publiken nu och hoppas väldigt mycket att få kontakt, men lämnar känslan utan kontakt, kom jättegärna på min meditation imorgon. För den är på det temat. Låter det okej? Ja, jag tror inte att jag hinner förmedla till alla här inne på dryga timmar. Med automatskrift. Se om jag kan få hjälpa dig. Hur många talar som automatskrift? Okej, okay. lite spridda skurar där. Automatskrift innebär att man som medium låter pennan och pappret få bestämma vad som ska komma igenom. Så jag kommer blunda, så kommer jag låta pennan få dansa. Det man gör egentligen, det här låter lite flummigt, men det är att man lånar ut en arm till andevärlden. Att man tillåter andevärlden att använda all motorik som krävs för att kunna skriva. Ibland så blir det bara klotter. Men ibland så kan det komma igenom saker som är intressant. Så jag ska se om jag kan få igenom lite mer där, för jag känner att det är ganska tappat skärpan lite grann just nu. Låter det okej? Men det jag vill uppmuntra er som är sökare, liksom er själv, att utforska den här sidan. Och ju mer utforskare desto tryggare kommer ni bli. Andevärlden är kvar och min kontakt med dem är lite bruten just nu. Så att istället för att jag står här och hummar och brummar och grussar mina händer, så tänker jag att det är dags att låta andarna få infria kanske det löftet eller den önskan ni hade i början. Att om inte just du får kontakt så får de hälsa på i drömmarna. Eller nästa gång du mediterar. Med det så tackar jag för ikväll. Jag hoppas få hänga med på båten, hänga lite nästan.